Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt finns ett Power to Love utifrån 6 Hera Magic, 7 Tanja East. Galopp 4 Nitro TB, 5 Tushara. Markförlust hade vi för 14 Lucky Angel Face, 12 TM Chateau. 7 Tanja East för 6 Hera Magic. Det är som tredje då ett Power to Love. En bit ner i andra spår har vi 8 That's Veronica. Invändigt följer sedan 2 i vita zon strax upp till 500 meters passeringen. Ledande 7. Diskvalificerad nummer 5 Tusara Magnus Jakobsson. Ledande 7 Tanja East travade 500 igen på 1.18,8 där bakom 6 Hera Magic 1 Power to Love. Där som första häst i andra spår nummer 8 That's Veronica har i sin rygg 3. Diskvalificerad nummer 12, TM Chateau, Tom Horpestad. 3, Savniola. Paulina följer som två i andra spår. Vi alldeles strax kommer upp till varvning. Vi har tredje ytter för 9, Tula Sana. 7, Tanja East travar kilometern på 1.18,9 och ska strax ut på slutrundan. Galopp är invändigt för ett Power to Love. Då galopperar även 15 Varika. 7 Tanja East med 8 That's Veronica på utsidan. Paret bakom 6 Hera Magic, 3 Savignola Paulina. Invändigt finns 2 Evita Zone där i andra. Diskvalificerad nummer 1 Power to Love Carl-Johan Jeppsson. Mindre än 7 undringen till mål. 7 Tanja East med halva längden till utvändig 8 That's Veronica. Då är 9 Tula Sana på gång via tredje här med ett drygt halvvarv till mål strax in i slutsvängen. 7 Tanja Isko leder gottgåendes 9 Tula Sana. Galopp för 3 Savignola Paulina. 7 Tanja Is nu med 9 Tula Sana på utsidan. Där som tredje 8 That's Veronica. Långt ner provar 14 Lucky Angel Face men en bra bit fram till ledande 7 Tanja East som håller längden till 9 Tula Sana här vid upploppets början. Snabbt fram i vida spår 14 Lucky Angel Face. 7 Tanja East, 9 Tula Sana finns på utsidan. Det är 9 Tula Sana som övertar sista biten in mot mål. Det är 9 Tula Sana.